Hej! Välkommen till BVC Martina. Helena Holm heter jag, är barnsjuksköterska. BVC Martina har funnits här i 4 år och vi har precis flyttat till nya lokaler på Sofiahemmet. Och sen har vi också en BVC-del nere i Norra Djurgårdsstaden och där är det 2 barnsjuksköterskor som jobbar. Vi är en del av barnsjukhuset Martina och har nära samarbete med våra barndoktorer på vår barnläkarmottagning och vår närakut som finns på Sofiahemmet. Hej Sailor! Välkommen! Ska vi göra 4-årsbesök idag? Eller hur? Kom, går vi in och kika på grejerna. Hej tjejen! På BVC följer vi alla barn som nyfödd upp till 5 års ålder. Och när man kommer hem från BB så kan man ringa till oss för att registrera sitt barn. Och vi gör då ett första hembesök. Alla besök på BVC är kostnadsfria och vi följer det nationella barnhälsovårdsprogrammet. Jättebra! Så varmt välkomna till BVC Martina!